Välkomna till dagens seminarium. Och det ska handla om hur vi tillsammans kan utveckla friskolesystemet. Jag heter Karin Johansson och jag är vice vd här på Svenskt Näringsliv. Vi kan väl konstatera att friskolefrågan har varit en het fråga. Den kanske en av de hetaste i valrörelsen. Samtidigt kan vi konstatera att vi alla uppskattar valfriheten och vi vill gärna bevara den. Och det är ju jättebra att vi har en debatt. Men möjligen har debatten haft ett litet högt tonläge, lite uppskruvad. Och jag kan tycka att den debatten, huvudmannafrågan, har stått i vägen för det som är skolans riktiga utmaning, nämligen kunskapsutvecklingen. Och hur vi ska höja kunskapsresultaten i skolan. Och också vara med och minska utanförskapet. Utvecklingen på skolområdet präglar också ett lands framtida utveckling. Det är ganska tydligt i forskningen att de länder som presterar bra i internationella kunskapsmätningar som TIMSS och PISA, de har också en hög tillväxttakt. Så med det skulle man kunna konstatera att bra skolor, de skapar ökat välstånd. Och ett litet land som Sverige är förmodligen väldigt beroende av en skola i världsklass för att klara av internationell konkurrens. Och tror man på det så är det ju lätt att konstatera att vad vi behöver, det är en grundskola med högre kvalitet. Vi behöver förbättrade kunskapsresultat i skolan. Vi har utmaningar med kompetensförsörjningen till alla våra företag. Och sist men inte minst så behöver vi öka andelen elever som faktiskt lämnar gymnasieskolan med en examen. Idag är det 25% av eleverna som lämnar utan examen. Och här på Svenskt Näringsliv så har vi precis startat ett större projekt där vi har för avsikt att utveckla lite förslag och kunna bidra med in i debatten för att också säkra en förbättrad kunskapsnivå i skolan. Och i det perspektivet så är friskolorna en väldigt viktig pusselbit. Inte minst för konkurrensen och valfriheten. Och jag skulle våga hävda att det är inte friskolorna som utgör egentligen det stora problemet för den svenska skolan. Vi kan konstatera att i många av de här mätningarna, inte minst PISA, så kan vi se att kunskapsresultaten i friskolornas grundskolor är något högre än i de kommunala skolorna. Och många forskningsrapporter visar också på att friskolorna bidrar in i utvecklingen av de kommunala skolorna. Men alla reformer behöver vårdas och utvecklas, så också friskolereformen. Den har en del möjligheter till förbättringar. Och har vi dem på plats så kan vi också friskolorna bidra i högre utsträckning till att fortsätta utveckla kvaliteten i den svenska skolan. Och det är om det här vi ska resonera idag. Så än en gång välkomna till dagens seminarium. Och med det så lämnar jag över till min kollega och dagens moderator, Gustav Blix. Tack så mycket, Karin. Varmt välkomna hit till Näringslivets hus. Jag heter alltså Gustav Blix och är ansvarig för grundskolefrågor här på Svenskt Näringsliv.
Jättekul att se så många här och också kul att vi har så många med på länk. Karin gav en inflygning till de här mycket viktiga frågorna som vi ska diskutera idag. Det är en stor och viktig fråga om hur vi sköter vårt skolsystem, och där är frågorna om skolval, konkurrens och utveckling centrala. Det är också mot den bakgrunden som Svenskt Näringsliv har tagit fram den här rapporten som är skriven av Anders Morin och Mikael Sandström. Och den handlar då om hur vi kan förbättra vår modell med valfrihet, konkurrens och fristående aktörer. Den heter Vårda friskolereformen, och för de som inte har läst den så finns den tillgänglig på vår hemsida. Det är också det som kommer vara själva startpunkten för det här seminariet. Det är alldeles strax ska släppa in Anders Morin själv till att presentera. Men jag tänkte kort bara gå igenom vad vi har att vänta under den här dryga en och en halv timme som vi har framför oss. Vi kommer efter att Anders är klar ha tre personer som kommer kommentera Anders rapport. Det är Niklas Ehlert som är forskare från Handels forskningsinstitut. Det är Peter Fredriksson som är generaldirektör på Skolverket och Mikaela Waltersson som är vice vd på Kunskapsskolan. Efter dessa kommentarer så kommer vi också genomföra ett panelsamtal. Där medverkar Erik Scheller som är statssekreterare hos liberala skolministern Lotta Edholm. Men också Åsa Westlund som är socialdemokrat och viceordförande i riksdagens utbildningsutskott. Vi har också med oss Per-Arne Andersson som är ordförande i Friskolornas riksförbund. Samt Lena Holmdahl som är utbildningsdirektör i Stockholms stad. Och sen kommer rapportförfattaren Anders Morin själv att också vara med i en ganska stor men förhoppningsvis bra panel där vi får möjlighet att diskutera de här frågorna. Men innan dess så ska vi ha lite fakta, lite bakgrund och lite perspektiv. Och därför så välkomnar jag nu min kollega Anders Morin upp. Anders, kan jag berätta, är mångårig... Kom du fram, Anders? Anders är mångårig medarbetare på Svenskt Näringsliv där han idag ansvarar just för frågor kring kvalitet, produktivitet och effektivitet i välfärden. Och Anders ska nu presentera rapporten. Varsågod. Tack för det. Roligt att vara här och roligt att få presentera rapporten för er. Och jag hoppas att vi får en bra diskussion idag kring rapporten och dess slutsatser och förslag. Det här seminariet har vi kallat då så utvecklar vi friskolesystemet. Vi menar ju att det finns vissa saker i friskolesystemet som inte fungerar tillräckligt bra, och man måste också alltid vårda och utveckla reformer. Men våra utgångspunkter tänkte jag dra först. Och det handlar ju då om att skolmarknaden eller utbildningssektorn är inte en sektor eller marknad som andra. Den har vissa speciella drag. Och det första som Karin redan nämnde, det är ju det att det är väldigt viktigt för tillväxten hur kvaliteten i skolan är. Och man kan se där att länder som har bra resultat i PISA och TIMSS, det finns på inte bara statistiskt samband utan orsakssamband som forskningen säger. Det ger också en högre tillväxttakt. Det här hänger ju naturligtvis ihop med nästa punkt, karaktäristika för utbildningssektorn. Utbildning är en tjänst som innehåller positiva externa effekter. Ja, vad är då det? Ja, när en person blir utbildad så skapar det nytta inte bara för denna personen utan också det blir en större nytta för samhället. Det handlar ju om att de här kunskaperna överförs till andra, och på det sättet så ökar man så till exempel nivån på varor och tjänster och hur pass mycket värde de innehåller och så vidare. Sen en ytterligare en karaktäristisk drag hos utbildningssektorn eller skolmarknaden är att den kännetecknas av någonting som kallas för asymmetrisk information. Och det är att producenten vet mer om kvaliteten som levereras än konsumenten. Det är svårt för en konsument i en utbildningssituation att värdera den undervisning som ges. Det är livet framför yrkesverksamhet. Det är där som man får det slutliga svaret om det här var en bra utbildning. Därför är det viktigt, naturligtvis om man har en viss möjlighet som individ, men inte det hela. Och därför är det viktigt att det finns till exempel bra kvalitetsredovisning över skolor som är lättillgängliga för brukarna vid skolval. Och det är också viktigt, det är därför vi har en skolinspektion och så vidare som kan titta på den här typen av frågor. Tredjepartsfinansiering, det är helt enkelt att det är någon annan som betalar än den som nyttjar, som får tjänsten. Det vill säga att det här är skattefinansierat.
Konsumenten betalar inte skolan, utan det är skatterna som betalar skolan. Och det är också då ett specifikt drag för den här, om vi nu ska kalla det för en marknad. Friskolorna då har ju trätt in på den här marknaden sedan 30 år tillbaka. Och vad har de då betytt, och hur ser vi på vad är det som är extra viktigt med friskolor? Jo, det är ju att det gör faktiskt att man får en reell valfrihet. Man skulle naturligtvis kunna tänka sig att välja bara mellan kommunala skolor i samma kommun. Men det blir inte riktigt samma sak, därför att det är vissa saker som man kan utveckla som en huvudman och som gör det hela specifikt. Vad avseende kvalitet och inriktning. Det tror jag är en väldigt, väldigt viktig sak. Sen, som Karin nämnde, så när vi har tittat på, eller när jag har låtit titta på jämföra friskolor och kommunala skolor i hur man klarar sig på PISA, så när man då tar hänsyn till respektive skolforms elevsammansättning, så presterar friskolorna något bättre. Och det är också, finns det ju forskning då också, att det har en positiv inverkan friskolor på de kommunala skolorna i grundskolan. Gymnasiet är mera svårt att uttala sig om, men ofta brukar man resonera om att det finns en positiv konkurrenseffekt i grundskolan. Och den borde ju intuitivt finnas i gymnasieskolan också, men där är det inte visat på ett tydligt sätt. I varje fall kan man hävda att friskolor också har bidragit till innovation. Och jag tycker det enklaste exemplet, det är Internationella Engelska Skolan, som har en stor del av sin undervisning på engelska med utländska lärare, engelskspråkiga lärare, och dessutom har ett koncept i sin pedagogik som man kallar för tough love. Det kan väl ungefär översättas snabbt med höga förväntningar. Då är ju nästa fråga: ligger det då någonting i kritiken mot friskolesystemet? Och den första kritiken som brukar komma, jag har hittat några såna här, eller tagit fram några saker i den här debatten som har varit: friskolorna bidrar till segregation. Ja, på marginalen gör de det. Men det är boendesegregationen som är den största orsaken till skolsegregationen. Det ska man ha klart för sig. Sen beror det på hur ett valfrihetssystem utformas för vilka effekter som det blir på segregationen. Man kan tänka sig att om vi skulle ha skolavgifter, jag tycker det vore helt fel, men låt oss säga att vi skulle ha det. Då skulle vi få en stor barriär som skulle innebära att det skulle vara mycket mer segregerat vad gäller skolsegregationen än vad vi har idag. Så är det i allmänhet i utlandet med de friskolor som där finns. Man kan tänka sig att man gör åtgärder för att underlätta elevens val, till exempel bättre information om skolors kvalitet som når också grupper som vanligtvis inte brukar välja. Så en åtgärd skulle kunna minska segregationen. Sen ska man komma ihåg också att boendesegregationen hade sannolikt varit ännu större i Sverige om vi inte hade haft skolvalet. Därför det gör ju då att människor som absolut vill gå i en viss skola som är väldigt välrenommerad inte nödvändigtvis behöver bo i det bostadsområdet i skolans närhet, om vi säger att det är också ett väldigt ett bostadsområde med höga inkomster. Utan då kan man ju bo i ett annat område, så att säga, och gå i skolan i det området, eller och välja att barnen går i skolan där den då är, finns en mycket bra skola. Friskolorna sätter glädjebetyg. Ja, det tror jag man kan säga att det händer. Det händer också i kommunala skolor. Och det är svårt att veta hur utbrett det är, men det är för utbrett. Enligt vår uppfattning, det är för utbrett. Alltså, man kan inte lita på betygen på det sättet som hade varit önskvärt. Inte minst när företagen ska värdera, ska vi anställa den här personen eller inte. Jag kommer tillbaka till varför det ser ut som det gör och vad man ska göra åt detta. Friskolorna väljer sina elever. Ja, det där har ju varit en annan berättelse om detta, men det finns inga systematiska utvärderingar som tyder på att så faktiskt är fallet. Friskolorna är gynnade av ersättningssystemet och får ersättning för ett ansvar som de inte har, som det hette i valrörelsen ibland.
Vi har låtit göra en undersökning som, där man gör en teoretisk skattning när hänsyn tas till skolformernas uppgifter och elevsammansättningen hos skolformerna på Sverigenivå. Och då kommer den undersökningen som gjorde av skolforskaren Gabriel Heller Salgren fram till att om något så är friskolorna missgynnade idag när det gäller finansiering. Det här är väldigt svårt att veta. Och jag skulle vilja säga att det är ingen som vet till och med, därför att det är inte transparent, ersättningssystemet idag. Och därför blir det väldigt svårt enbart skattningar. Friskolorna har lägre lärartäthet på grund av vinstintresset. Ja, det kan nog stämma. Men alltså, gör det något om den kvalitet som levereras är bra? Måste alla ha samma eller väldigt hög lärartäthet? Det handlar ju också om att lärarna ska vara duktiga. Vilka då är bekymren? Ja, ersättningssystemet är ett bekymmer, tycker vi. När det gäller ersättningssystemet i friskolor så kan man säga så här ungefär. Transparensen om kommunernas skolkostnader, vilka ligger till grund då för friskolornas skolpeng, den är låg. Och reglerna är otydliga. Till exempel är det inte definierat vad som inryms i så kallade skolpliktskostnader, vilket har lett till väldigt stora diskussioner. Systemet riskerar att systematiskt gynna de kommunala skolorna när det gäller administrationskostnader och lokalkostnader. Å andra sidan kan systemet försvåra för små eller stagnerande kommuner som med hänsyn till närhetsprincipen kan ha svårt att avveckla väsentliga kostnader vid en friskoletablering. Så att det finns uppenbara problem med ersättningssystemet. Betygssystemet pratade jag om nyss, och där är då bekymret att man kan tänka sig, och det finns också i lagstiftningen, att betygen ska, man ska ta stor hänsyn till resultatet på nationella proven när man sätter betygen. Bekymret är bara det att skolan själv rättar de nationella proven. Och där finns det ju en viss mån av subjektivitet kommer man inte ifrån vid rättningen av de nationella proven. Och det här gör ju då att det kan bli glädjebetyg på skolorna. Och det är naturligtvis orättvist i den mån det förekommer. Och det skapar också en osäkerhet för den enskilda individen. Kö- och antagningssystemet tycker vi är... skulle kunna förbättras. Man väljer på rykte ofta. Köhanteringen, jag sa att det finns inga belägg för att det skulle vara systematiskt så att säga att friskolorna väljer sina elever. Men samtidigt är det så här sak att här gäller det att det ska inte ens finnas en misstanke om att köhanteringen inte går korrekt till, utan om jag har den köplats jag förtjänar så att säga. Det är en viktig princip. Utifrån när jag faktiskt ställde mig i kö. Så att det behövs en bättre insyn där. Och sen är det svårt för outsiders. Men det menar jag sådana som flyttar till kommunen när barnen till exempel är 6 år. Och så är de bästa skolorna. Där finns det redan kö som sedan länge är stängd för det barnet. Det är ett sånt där bekymmer då som nuvarande system förorsakar. Men... vinstsyftet däremot, menar vi, det är inte problemet. Det är däremot en tillgång rätt utnyttjat i det här systemet. Därför att aktiebolag är en väldigt bra organisationsform för att styra mot bestämda definierade mål. Till exempel kunskapsmål. Men det är också så att målen måste vara tydliga och det måste kunna gå att följa upp de här målen. Vad menar vi bör göras då? Ja, vi bör ha ett rättvist ersättningssystem. Det är lättare sagt än gjort, men vi menar att det här bör man utreda brett. Man ska både titta på, ska vi ha en nationell skolpeng? Är det systemet vi ska ha? Och ska vi ha varför både friskolor och kommunala skolor? Och då får man ju ta hänsyn till skolformernas olika uppdrag naturligtvis och uppgifter. Och ska det vara statligt finansierat eller ska det vara kommunalt finansierat? Det finns en hel del så att säga, funderingar kring det här. Man kan tänka sig nationell skolpeng enbart för friskolor.
Där ser vi dock på en gång ett problem, därför att på lokala marknader, om jag får kalla det så, så kan det vara som så att hanteringen för friskolorna mycket mindre än de kommunala skolorna, eller mycket mer. Därför det här skulle innebära att kommunen skulle sätta sin egen peng, så att säga. Eller också gör man ändringar i nuvarande system. Mindre men viktiga ändringar. Vi tycker man ska ha ett brett anslag. Värdesäkra betygen. Ja, det handlar ju då om nationella prov som ska rättas externt eller digitalt. Och där var det ju jättebra det vi läste, att regeringen har tagit ett steg mot det här när det gäller just uppsatsskrivning. Att förbereda central rättning av uppsatsskrivning. Det tycker vi är alldeles utmärkt. Men det är väldigt viktigt att de nationella proven rättas inte på skolan utan utanför, och så objektivt det går. Och dessutom så det här resultatet då på nationella provet är ett ämne, menar vi att man ska göra som så att betygen, alltså man ska titta på det betyget på skolnivå, eller det genomsnittliga hur skolan har presterat på ett nationellt prov, och sen får då betygsresultaten på skolnivå i det ämnet får inte avvika mer än ganska lite ifrån resultatet på nationella prov på skolnivå. På det sättet så skulle man kunna hålla en sån här betygsinflation eller glädjebetyg i schack. Och det bör vara i fler ämnen, nationella prov. Och det bör vara bland annat i slutet av årskurs 9 och i slutet av årskurs 3. Och då blir de proven väldigt viktiga. Det bör man prioritera när man gör de här förändringarna. Informerade skolval handlar ju om att vi har idag en hemsida på Skolverket som tyvärr inte är jättebra, tycker jag. Jag har varit inne där själv och navigerat. Det är väldigt svårt att jämföra skolor rent tekniskt. Den är inte så användarvänlig. Men det är också som så att det är få som känner till den. Den visar i och för sig betyg och nationella prov, men det visar inte de betyger de nationella proven på samma vy, till exempel, vilket är ganska intressant. Det hade varit intressant. Men det är också så att skola i Tensta har ju sämre förutsättningar. Och då bör man också jämföra hur klarar sig den skolan i Tensta givet de förutsättningar i elevunderlaget som den skolan har. För har man inte den parametern så blir det ju knepigt att välja den här Tensta-skolan som kanske är jättebra givet sina knepigare förutsättningar. En sån parameter måste också med. Och sen, vilken progression har skolan över tiden? Hur utvecklas eleverna som går på skolan? Sen menar vi också kortare kötid är viktigt. Ska inte få ställa sitt barn i kö på BB, men kanske det ska vara 2 år som ska vara sån här kö. Max kötid som ska vara tillåten eller något sånt där, man får väl diskutera det. Grejen är ju att det är en viktig planeringsunderlag för friskolorna också, så att de kan veta och kunna göra investeringar. En bra skola, friskola, måste ju kunna utvecklas och expandera, och då är den här kön ett viktigt instrument för att se, kan vi göra det här? Har vi råd med det här, så att säga? Har vi tillräckligt kundunderlag? Bättre insyn i skolvalet. Har vi ju talat om att man ska kunna kontrollera att barnet får den köplats och den köhantering som det har rätt till. Sen ytterligare en punkt. Kommunerna bör också få möjlighet att upphandla drift av skolor. Det är någonting då ganska nytt. Det finns på sina håll i gymnasieskolan när det gäller vissa yrkesutbildningsdelar, tror jag, men inte i övrigt. Och det menar vi skulle kunna vara enskilda ämnen, skulle kunna vara skolor som misslyckas. Och det är så här att alltså det finns ju kommunala skolor som år efter år efter år presterar ganska dåligt. Och då är ju mycket en managementfråga här, och då skulle man kunna tänka sig som ett sätt att lyfta en sån skola, att den upphandlas under ett visst antal år. Sen i utanförskapsområden också skulle man kunna tänka sig att där det kan finnas alldeles speciella problem som kräver nya arbetssätt, att upphandla skolor skulle vara en bra idé. Enskilda ämnen vill jag bara säga, vi har problem med matematiken i Sverige. När man jämför de 10 bästa procent, alltså de som presterar riktigt bra i Teams, ett sånt här internationellt prov, när man når till mycket hög nivå, det är bara 5% av de svenska eleverna gör det, men 11% i OECD.
Och där är en risk om vi nu ska vara den här kunskapsnationen. Och då skulle jag kunna tänka mig att ett företag som specialiserar sig på matematik skulle kunna göra en stor skillnad. Sista punkten. Nej till vinstutdelningsförbud som offentlig styrmedel. Det här är ju någonting som diskuteras och det ska ju tillsättas en utredning om det. Vi menar att det är bättre vid start med en prövning av att ekonomin i verksamheten är sund. Och vi menar också att vid otillräcklig kvalitet använd de medel som finns. Det handlar om viten, det handlar om stängning. Det handlar om... Och det som jag noterat är att det finns en kritik nu mot nuvarande skolinspektion att man tittar på mindre delar, formella detaljerade regler om de är uppfyllda eller inte och inte tittar tillräckligt mycket på kvaliteten. Jag kan tycka att man kan kanske behöva utvärdera hur skolinspektionen jobbar, men jag menar att det finns ett skarpa verktyg här för att faktiskt se till att stänga av skolor som inte håller måttet och också jobba med vitesinstrumentet. Vinsten, det är någonting som vi anser att företagen ska disponera över själva och politiken inte lägga sig i de här på konkurrensutsatta marknader. Det var det jag hade. Tack Anders för den prestationen av rapporten och den finns alltså för läsning på Svenskt Näringslivs hemsida om ni inte har hunnit göra det. Innan vi öppnar upp för kommentarer så tänkte jag börja med en liten följdfråga till dig i alla fall Anders. Du föreslår ett antal olika förslag här för att liksom trimma och vårda det här systemet. Vilket av det här tror du är viktigast för att höja kunskapsresultaten i skolan? Jag tror den här reformen med att värdesäkra betygen är den allra viktigaste faktiskt. Då gäller det att man har nationella prov som är väldigt väl utformade så att det verkligen avläser om man har de kunskapsnivåer som erfordras. Men då tror jag att man kan få en styrning på hela skolan mot ett kunskapsinnehåll. Så sen krävs det annat också Karin pratade om med förändringar i läroplan och kursplan och sånt där. Men av det som vi nu har tagit upp, då är det den saken. Men jag skulle vilja säga en passning också till statssekreterare Erik Scheller att vi har pekat på en del saker som behöver sättas igång ganska snart. Eller de allra mesta sakerna. Och vi känner lite grann att det börjar bli hög tid. Så vi vill gärna, vi noterade tacksamt om det här med uppsatserna. Men det finns väldigt mycket att sätta igång och utreda kring både ersättningssystem och betygen och så vidare. Andra saker vi tog upp också. Så att vi vill att ni ökar tempot. Det är också en fråga som kommer dyka upp i panelen alldeles strax. Men tack snälla Anders för att du var med än så länge. Du återkommer som sagt lite senare. Nu vill jag presentera och välkomna Niklas Ehlert upp på scenen. Niklas är ekonomidoktor i nationalekonomi och verksam vid Handels forskningsinstitut. Det stämmer. Han har bland annat skrivit boken Människoapans utmaning som handlar om miljö, tillväxt och vår planets framtid. Så det är inga små frågor. Nej, det var länge sedan också. Den är bra. Men han är också på väg att ge ut en skrift här om vinst, valfrihet och innovation i välfärden som du har skrivit tillsammans med Magnus Henrik. Precis. Och vi lämnar ord och bild till dig. Varmt välkommen. Ja, tack så jättemycket. Jättekul att vara här. Jättekul att läsa Anders och Mikaels rapport också. Och det är så fascinerande just med de här frågorna. Att å ena sidan, nu på morgonen så satt jag liksom och skummade igenom rapporten en sista gång. Och samtidigt så pepte till i telefonen och då fick jag ett sms från vårt föräldrakooperativ där min dotter går, en förskola förvisso, men bara, hej, alla i personalen är sjuka, du måste in som jour idag, liksom, och så svär man över det samtidigt som man sitter och liksom funderar på de här sakerna, så det är lite fascinerande att man har liksom man verkligen, det här är ju system som verkligen berör en i ens vardag också samtidigt som man försöker tänka stora tankar kring de här frågorna, men jag tycker väldigt mycket om anslaget i den här rapporten. Jag tycker att det är just väldigt viktigt att inte försöka skönmåla saker och ting utan helt enkelt fokusera på vad kan förbättras. Och du nämnde ju nu på slutet, Anders, att av de här reformförslagen så är väl det just det här med att värdesäkra betygen som du betraktar som det allra viktigaste. Och det tror jag är det som Magnus och jag
också har landat i när det kommer till våran rapport som då släpps om ett tag. Och sen så tycker jag också att det finns välja poänger i det här med att stärka valet helt enkelt, att göra valet mer informerat och sådär också, vilket också är någonting som vi diskuterar. Och sen är vi också inne på lite på det här som du pratade om med just upphandlingar av skolverksamhet. Och det var någonting som fick mig att tänka lite på en genomgång som vi gör i våran rapport som har att göra med den internationella evidensen kring friskolor och olika former. Och i USA så finns det ju såna här charter schools som ni nämner i rapporten som liksom ett exempel på en sån här upphandlingsmöjlighet, och Englands Academy är ett annat sånt. Men det intressanta när man tittar på charter school-litteraturen som jag tycker känns som en relevant punkt som kanske inte riktigt har lyfts än när det handlar om skolans potential. Både Anders och Karin pratade ju om skolan, hur viktigt det är med en spjutspetsskola för tillväxt och den sortens utfall. Men jag tycker att en annan potential som är väldigt viktig att belysa har ju helt enkelt att göra med den utjämnande effekten, jämlikhetseffekten av ett skolval som fungerar. Och där tycker jag att charterskollitteraturen är väldigt intressant. Och jag har egentligen två lästips här som är två översikter av den amerikanska forskningslitteraturen kring charter schools. Och det som är så bra med den litteraturen det är att antagningen till charter schools, till de flesta av dem i alla fall, det sker helt och hållet genom ett lotteri. Och det är ju väldigt trevligt när man är forskare, för då har du verkligen slumpen som hjälper dig och gör att du kan vara säker på att du jämför faktiskt röda äpplen med andra röda äpplen. Du jämför inte röda äpplen med gula bananer, utan du kan vara ganska säker på att de elever som du jämför resultaten för, de är likartade, så att du inte ser effekter som beror till exempel på att du har olika elevsammansättning på de olika skolorna. Så att det går att uttala sig om det här som orsakssamband. Och det de här översikterna finner det att i snitt så gör charter schools och offentliga skolor ungefär lika bra ifrån sig. Men det fascinerande som verkligen var så här, oj, frapperande för mig första gången jag läste det var att just charter schools i amerikanska innerstäder där du har liksom i princip urban slums och stora sådana problem, där främjar charter schools markant bättre testresultat, och särskilt just för blacks, latinx och low income students. Så att, ja, i princip de grupper som allra mest behöver hjälp så att säga och behöver lyftas upp är de som faktiskt gör det också. Det finns egentligen två framgångsfaktorer som den här första översikten av Codes and Param identifierar. För det första, den ena är att det offentliga alternativet är uselt. Så den skolan du jämför med ofta är liksom en hårt prövad offentlig innerstadsskola i USA som helt enkelt inte har möjligheten att utbilda elever på ett bra sätt. Men den andra är också en sån här no more excuses pedagogik, och Anders nämnde tough love, och det är lite på det spåret helt enkelt, där du ställer höga krav. Men man kan också, om man verkligen borrar in sig i litteraturen, så kan man se att ja, disciplin och den sortens åtgärder är antagligen viktigt för att skapa en trygghet och så vidare, men den enskilt viktigaste faktorn är ändå just intensive tutoring, att du har väldigt, väldigt mycket lärarledd tid och så. Och om man ska säga någonting om storleken på de här effekterna, så några års vistelse i en sån här charterskola för svarta elever skulle helt överbrygga avståndet till vita elever, det som kallas för the black-white achievement performance gap. Och det är ju liksom där man slås av den potentialen att om det här kanske inte ens är så att säga taket för vad man skulle kunna uppnå, utan det kanske egentligen är ett golv. För jag är inte övertygad om att det amerikanska charter school-systemet är så där perfekt utformat, men det säger någonting om vilken utjämnande jämlikhetspotential som finns i ett valfrihetssystem om det utförs på åtminstone hyfsat rätt sätt. Och dessutom så är de här effekterna likartade just när en
underpresterande skola ersätts med en charterskola, en så kallad charter takeover. Så det här verkar inte heller bara handla om studiemotiverade elever, utan även om elever som helt enkelt tvingas in i den här nya skolan. Och det är väl egentligen de punkterna som jag tänkte lämna er med idag. Tack. Tack. Niklas, du kan vara kvar. Jag tänkte bara ta en kort fråga. Innan vi släpper in nästa kommentator. Det är intressant det du säger här. Det finns ju en internationell trend och en internationell diskussion om skolval och konkurrens. Och det är många länder som på olika sätt försöker introducera skolval, konkurrens och företagande i de här sektorerna. Du nämnde också USA då, där det också finns en allt mer intensiv debatt, inte minst om det här med charterskolor. Och allt fler liksom, delstater som tar initiativ. Jag tror Arizona gjorde det förra året. Ja, och Florida har någon ny att titta på. Så. Men min fråga till dig gäller egentligen en annan, och det är ju, vi har ju en debatt i Sverige som handlar ganska mycket om kontrollen, det vill säga att vi ska se till att de gör rätt saker. Men om man skulle vända på det och ställa frågan så här, vad borde vi göra för att kanske främja innovation? För det är också det perspektivet som ju du har med dig i den här debatten. Hur hittar vi på nya saker så vi inte bara hamnar i kontroll och alla gör likadant? Nej, exakt. Det är väl just det som är... Alltså det, jag tror ju att det slags reformer som Anders föreslår och som vi kommer att föreslå är på sätt och vis främjande för innovation, just för att det etablerar väldigt tydliga spelregler och tydligt ramverk. Men genom att göra det så minskar du också behovet av den här detaljkontrollen. Mm. För att om du bara har tydliga ramregler, då kan man ändå med visst självförtroende säga att det kan finnas många olika vägar till att nå det här målet. Det kan exempelvis många olika pedagogiker eller teknologier och så vidare. Ja, vad bra. Ja, tack. Det här är ju den eviga balansgången. Tack verkligen. Snälla Niklas. Tack. Vi ska då släppa fram nästa kommentar och det är då Peter Fredriksson. Peter är sedan 2017 generaldirektör på Skolverket men är i grunden lärare själv och har varit såväl rektor som skolchef i Sollentuna och utbildningsdirektör i Södertälje kommun. Så en bred erfarenhet. Nu är det möjligt att kommentera den här rapporten och så återkommer jag med en liten följdfråga på slutet. Tack Gustav, tack för inbjudan och tack Anders för en bra sammanfattning av en intressant rapport som Skolverket välkomnar. Vi ser ju gärna att vi kommer till rätta med en del av de här problemen som finns i systemet. Vi gör ju den bedömningen att svensk skola skulle vinna på en ökad legitimitet, en större tillit i systemet. Och det finns en del att göra. Sen tror jag att vi ska komma ihåg att vi kommer aldrig att få ett fulländat skolsystem. Det är ju någon sån här våtröm tror jag som vi lever med, att allting ska vara fulländat. Gärna också då skolan och skolsystemet, men det tror jag inte vi kommer att ha någon gång. Vilket system vi än väljer så kommer det vara behäftat med en del svårigheter och problem. Det tror jag är viktigt att komma ihåg. Men det hindrar inte att man gör det man kan för att systemet ska bli bättre. Så därför är det välkommet att också Svenskt Näringsliv då lite kritiskt granskar friskolesystemet och ser att det finns saker att göra. Jag har ju som Gustav sa jobbat ett långt liv. Jag är jättegammal så att ni fattar hur många år jag har jobbat i skolan. Och jag är ju i huvudsak intresserad av den där kvaliteten som vi behöver ha på skolor och i undervisningen. Och lite bekymrad över att vi i så många år har haft en debatt som har handlat om mycket annat. Skolsystemet och finansiering, möjligheten att göra vinst. Så att den önskan jag har och Skolverket har är att vi framöver mycket mer skulle kunna samla oss kring vad är det vi gör med de där pengarna som vi verkligen behöver för att få till en skola. Och vad är det som leder till att det blir kvalitet? Nåväl, Skolverket talar ju rätt mycket om, och Karin var inne på det här, vi har ju några viktiga frågor. Hur ska vi få fler elever behöriga för nationellt program? Hur ska vi få fler elever att ta examen i gymnasieskolan? Det är väl viktiga frågor att prata om. Skolverket pratar ju väldigt gärna om den här bristande likvärdigheten. Och den visar ju sitt fula ansikte på olika sätt. Och Skolverket har ju för vana att säga att när vi tittar på huvudmän och skolor så är det stor variation vad gäller kapacitet och kvalitet. Det vill säga den där likvärdigheten lyser med sin frånvaro. Jag tycker också att den här rapporten lyfter just det här likvärdighetsperspektivet. Även om ni inte kanske rent explicit skriver det här, så handlar det ju om, uppfattar jag, att få en finansiering som är likvärdig. Och det är ju underbart att läsa att ni faktiskt förstår då. Det tror alla förstår, att skolor behöver olika resurser för förutsättningar ser så olika ut. Och hur hittar vi ett system för detta som vi upplever som rättvist och likvärdigt?
Och ni har ju också lyft upp problemen med den här betygssättningen som ju inte är likvärdig. Jag tänkte jag skulle kommentera lite grann det. Och skolvalet, där finns ju också ett likvärdighetsperspektiv. Men några kommentarer då. Då börjar jag med det som handlar om finansiell styrning. Och jag vill verkligen instämma i den problembild som ni ger i den här rapporten, att vi har ett problem, vi har inte fått till det. Och här behövs det mer kunskap, kanske utredningar som Anders var inne på. Det här problemet genererar ju andra problem. Och de här andra problemen handlar ju då om att vi pratar så mycket om den här frågan. Vi pratar så mycket ekonomi. Och ni vet att svenska rektorer, som ju har en jätteviktig arbetsuppgift, i ett internationellt perspektiv så lägger svenska rektorer väldigt mycket mer tid på administration och ekonomi. Och vet ni vad rektorer borde ägna sig åt? Jo, de borde ägna sig åt att organisera en skola för lärande. Och de borde ägna sig åt att skapa förutsättningar för kvalitet i undervisningen. Så att det finns verkligen anledning att komma till rätta med de problem som finns vad gäller finansiering. I en ganska nyligen genomförd studie av skolchefer så konstaterar man också, föga förvånande, att också skolchefer lägger väldigt mycket tid på ekonomi. De också skulle behöva ägna sig åt annat. Att kan vi samla oss kring en önskan om att prata mindre ekonomi och mer kvalitet när vi pratar svensk skola framöver? Betygssättningen här. Ja, Skolverket, vi är väl medvetna om att vi inte har en likvärdig betygssättning. Sen är lösningarna inte så enkla, skulle jag vilja säga. Här pratar ni om betygsinflation och glädjebetyg. På Skolverket pratar vi ju allra helst faktiskt om relativ betygssättning, som ju är kopplat till det system vi har. Då ni vet att man ska ju bedöma kvaliteter, och det där gör man på olika sätt. Och man gör det utifrån den förståelse man har som lärare, och man gör det utifrån de elever man har mött. Och vi pratar om central rättning, och det är lite missvisande, för vad det handlar om är central bedömning. Det är ju de här uppsatsdelarna som ska bedömas, de ska inte rättas, de ska bedömas. Jag tror kanske, jag är inte lika förhoppningsfull som många av er andra här, att det här med central rättning kommer att lösa problemet med bristande likvärdighet vid betygssättning. För det här är behäftat med en del problem. Alltså, ni måste ju fatta att de som ska göra den här centrala rättningen / bedömningen, de måste ju till att börja med ha en gemensam förståelse för vad de här kriterierna betyder och vad det är för kvaliteter som ska generera ett A eller B eller C. Det är rätt omfattande arbete att göra. Det finns inte en sån gemensam förståelse. Det finns inte en sån gemensam bedömarkompetens. Det är den första lilla utmaningen. Den andra utmaningen är ju då att de lärare som sätter betyg ska förhålla sig till den här bedömningen. Det är ju så att det står i skollagen att de nationella proven särskilt ska beaktas vid betygssättning. Så står det. Och lärare har ju redan svårt att beakta sin egen bedömning när de sätter betyg. Nu ska de beakta någon annans bedömning när de ska sätta betyg. Så det är inte helt enkelt. Det löser inte problemen. Men kanske en bit på vägen. Det krävs mycket mer, skulle jag säga. Och då vill jag påminna om att Skolverket, där vi gör en massa bra saker, vi har ett nytt allmänt råd om betygssättning, där vi tydligare skriver fram vilka krav som finns på rektor att lärare just att förhålla sig till den här skrivelsen, att de nationella proven särskilt ska beaktas. Vad gör man när man ser stora avvikelser mellan de nationella provresultaten och betygen? Vilket ansvar måste man ta? Det är mycket tydligare framskrivet i allmänna rådet. Men så är ju vår bedömning att man måste ju fortsätta jobba med den här bedömarkompetensen. Det finns ingen anledning att lägga ner det arbete som pågår på många håll runt om i Sverige. Där lärare tillsammans bygger bedömarkompetens. För det är ju inte bara det nationella provet som ska ligga till grund för betyg. Det är en massa annat som elever gör och som ska bedömas. Så att det är viktigt att man utvecklar den här bedömarkompetensen. Skolverket har ju utrett den här frågan, och några av er har tagit del av den utredningen. Och där tittar vi på olika modeller då för att få en mer rättvis likvärdig betygssättning. Och de är väldigt komplicerade, och tiden tillåter inte mig här att beskriva i detalj vad de där modellerna innehåller. Men det finns ju modeller att jobba vidare med om man vill få en likvärdig betygssättning, där man beaktar då de nationella provresultaten på ett annat sätt än som verkar ske idag.
Men sen kanske det är så att vi får leva i någon mening med att vi har en betygssättning som inte fullt ut är likvärdig. Är det övergripande målet? Kanske inte, tycker jag. Och ni skriver fram här fler nationella prov. Ja, det är klart att vi kan ha det. Men ska vi ha en skola som i huvudsak syftar till en likvärdig betygssättning? Eller ska vi ha en skola som i huvudsak ägnar sig åt bildning? Ska vi ha vad en del forskare kallar kriterieförmedling, eller ska vi ha kunskapsförmedling? Så att i någon mening måste vi göra ett vägval här. Det skulle vara enkelt faktiskt att få en likvärdig betygssättning. Det är att vi ändrar hela modellen som vi har när vi skriver fram kursplaner och ämnesplaner och bara ta det där som är mätbart. Ett A får du om du kan så här många huvudstäder och ett B får du om du kan så här många huvudstäder. Då kan du dessutom handla floder, ja, då får du A plus. Men ett sådant system vill vi inte ha, utan vi vill ha ett system där vi faktiskt utvecklar elevers förmågor. Och de där förmågorna är ju kvaliteter som inte är så lätt att mäta. Så att jag vill problematisera verkligen frågan som handlar om likvärdig betygssättning. Och är min tid ute nu, Gustav? Eller hur är det? Har jag möjlighet att säga någonting? Hinner säga något litet kort? Ja, men vi tar det här med skolval då. Och jag vill verkligen instämma i att det finns något gott i detta att kunna välja skola, men vi ser också problem. Och här behöver vi naturligtvis ta ett ansvar för att elever och vårdnadshavare har den kunskap som de behöver för att kunna välja skola. Och vi fick kritik här för där vi har på Skolverket. Vi har något som heter utbildningsguiden. Och den är bra, men den kan utvecklas verkligen. Men väldigt viktigt vill jag understryka att man har tillgång till information om vad det finns för olika skolor. Sen skulle man ju önska att alla skolor var bra. Jag vill verkligen säga det. Vem vill välja en dålig skola? Så att även om vi har ett obligatoriskt skolval så borde ju liksom utgångspunkten vara att vilken skola man än väljer så ska det vara bra skolor. Kösystemet, ja, det kan man ju fila lite på. Men jag instämmer i rapportens bedömning då. Det har en marginell betydelse. Vi måste komma ihåg att Sverige är större än Stockholm. Sverige är större än Campus Manila och Fredrikstads slottsskola. Där är det söktryck, det vet jag. Men runt om i Sverige så har man inte det här problemet. Och dessutom tenderar människor att välja utifrån en social tillhörighet, identitet och kontext. Det är inte så att Fredrikstads slottsskola kommer att svämma över av flyktingbarn från Syrien eller Somalia bara för att man ändrar kösystemet. Det har en marginell betydelse. Fokus borde vara på att ingen ska i slutändan välja en skola som är dålig. Och mycket mer finns att säga, men min tid är ute. Ja, men tack Peter. Stå kvar en sekund bara. Det är ju som du är på ett ganska brett spektrum av frågor som både behandlas i den här rapporten och som finns uppe i allmänna skoldebatten. Jag följer upp en sak som du var inne på, och det handlar ju också om det som är med i rapporten om man nu vill ha en mer rättssäker och likvärdig bedömning och se hur systemet funkar. Så en sak man vill jobba med är ju då kunskapssynen, hur man beskriver kunskapsinnehållet. Och där var ju du ganska skeptisk och tyckte att det där är nog. Men där har vi ju olika diskussioner. Vi känner Skolverket inför de här tonerna som bland annat kommer från regeringen om att vi vill ha en liten annan kunskapssyn och kanske mer av kunskap och fakta och den typen av färdigheter i våra kurs- och läroplaner. Ja, men jag tror att det här är en lite påhittad debatt faktiskt. Skolverket har ju aldrig någonsin ifrågasatt värdet av kunskaper. Ni vet, man kan inte utveckla förmågor, man kan inte utveckla förståelse, man kan inte se samband, man kan inte jämföra om man inte har väldigt mycket kunskaper. Så att det är helt klart en förutsättning att man har gedigna kunskaper för att utveckla förmågor. Och frågar vi arbetsmarknaden, tror jag Svenskt Näringsliv gör rätt ofta, så är det klart att de är jätteintresserade av att ta emot medarbetare som inte bara kan rabbla huvudstäder eller kan nians multiplikationstabell. Man är intresserad av människor som har en massa förmågor och färdigheter och kan lösa problem. Så att vi ska inte konstruera någonting som egentligen det inte råder någon konflikt kring. Utan vi ser naturligtvis att skolan är en plats där elever ska få med sig massor av kunskaper. Men i de här kunskaperna så ryms också behovet av att framöver kunna lösa problem och förmågor att hantera det man ställs inför i livet och arbetslivet. Så att
Nej, det finns ingen motsättning här mellan Svenskt Näringsliv och Skolverket. Och inte heller, tror jag, mellan den politiska viljan. Nej. Det låter hoppfullt. Vi får se om du får rätt i det. Jag tror att den här debatten lär fortsätta. Men det var ett tack snälla Peter. Tack. Vi ska släppa fram en avslutande kommentar. Och då är det Mikaela Waltersson som jag vill välkomna upp. Mikaela är idag ansvarig för externa relationer på friskoleföretaget Kunskapsskolan, där hon tidigare då också har varit vice vd. Och i likhet med Peter så är hon i grunden utbildad lärare, men har också varit bland annat då riksdagsledamot och ekonomisk politisk talesperson för Miljöpartiet de gröna och hållit på mycket med skolfrågor. Välkommen Mikaela. Tack ska du ha. Och kul att vara här och få läsa och kommentera er rapport som där det finns väldigt mycket bra. Och jag är väldigt glad att ni också börjar med även här Anders lyfte vilka stora vinster det finns med friskolesystemet och valfrihetssystemet. Både det ni lyfter med makt till, mer makt till elever, en större mångfald i Sveriges skola, ett fokus på kvalitet. Jag skulle också vilja lägga till ett lärarperspektiv som inte så ofta kommer fram, fler arbetsgivare att välja på, och det gynnar också svensk skola. Rapporten har väldigt många bra förslag som jag håller med om. Inte minst om köregler, om ökad transparens i systemet och om förändringar som behövs vad det gäller skolpeng. Precis det här behövs, och det behövs också den här ansatsen som är i den här rapporten. Alltså en konstruktiv och samlad diskussion om hur vi utvecklar svensk skola. Bortom ideologiska låsningar och het och överdriven debatt. Där man möter problem som finns på riktigt. Men eftersom man ändå ska kommentera idag, så det finns mycket som är bra. Jag tänkte ta upp tre delar som jag ändå känner lite skeptisk till, eller lite kanske ändå lite tveksam, eller saker man behöver fundera lite ytterligare på. Den första delen handlar om det här med skoletableringar i mindre kommuner. Där ni tar upp och säger att det kan vara ett problem ibland om friskolor etablerar sig i små kommuner med hänvisning till närhetsprincipen, om för många elever liksom lämnar den kommunala skolan och börjar på friskolan som etablerar sig. Dels tycker jag hela resonemanget är lite teoretiskt och kanske lite fel utgångspunkt. För i praktiken så är det ju så att det finns ju en viktigare utgångspunkt är att tänka att man hela tiden vill starta i samverkan med kommunen. Och det är så det fungerar i väldigt, väldigt många fall, och så fungerar det för oss på Kunskapsskolan. Vi kommer aldrig att vända upp och ner på allt i en kommun, utan man har en dialog med kommunen. Man vill hjälpa att lösa problem som till exempel behov av skolplatser eller hjälpa med investeringar. Och eleverna, de väljer aldrig fel. Men vi kan samarbeta med kommuner, friskolor och kommuner, för att ge varandra ömsesidigt långsiktiga förutsättningar och bättre liksom möjligheter för båda att planera sin verksamhet och göra bra för elever. Den andra delen som jag skulle vilja ta upp är det som flera också här som har kommenterat och varit inne på. Det här med möjligheten att öppna upp för upphandling eller entreprenader i skolans verksamhet. Och rapporten lämnar ju förslag på tre möjliga öppningar för upphandling på skolområdet. Här är jag faktiskt rätt bekymrad och väldigt tveksam. Jag ser ett otroligt stort värde i det valfrihetssystem vi har i Sverige. Det ger makt åt eleverna och föräldrarna, och det bör värnas. Ett system med entreprenader ger istället makt åt kommunen eller politikerna i kommunen. Det är två helt olika system. Idag måste en skola förtjäna sina elever. Man kan inte bara räkna med de som kanske bor närmast. Det ökar kvaliteten och har ökat hos alla skolor. Ingen skola kan luta sig tillbaka. Att istället ge makten till kommunerna och flytta den från eleverna, det tror jag inte är rätt väg. Och jag vet att såklart de här förslagen går inte hela vägen till att byta system i Sverige. Men det riskerar att öppna en dörr till ett helt annat system än det valfrihetssystem vi har, där eleverna väljer och kan välja med fötterna.
Istället tror jag, för att komma till rätta med de problem ni lyfter, skolor som kanske inte fungerar väl, så är det mycket bättre att jobba med tuffa kvalitetskrav, en skarp tillsyn och möjlighet att stänga dåliga skolor. Det är vägen. Det enda av de här tre öppningarna, av de ni lyfter, som jag ändå tycker är intressant och säkert bra, det är möjligheten att ge entreprenad i vissa ämnen. Utifrån precis det exemplet som också Anders lyfte i din inledning. Det tror jag bidrar till kvalitet. Om man till exempel i matematik kan kanske inte på varje enskild skola i varje enskild liten kommun behöver ha den höga kompetens som krävs och som är svår att få tag i idag. Utan att det kan finnas spetsföretag som blir riktigt duktiga på sig matte eller moderna språk och som man sen kan köpa in. Men det är inte också en friskolefråga, utan det ska ju gälla både friskolor som kan köpa in och även kommuner. Det handlar om att höja kvaliteten i ämnet. Så där tror jag att det behövs. I övrigt är jag lite tveksam. Den tredje delen är också ett av de ämnen som många har varit inne på. Det här med hur värdesäkrar vi betyg? Hur kan man jobba med betygsinflation och nationella prov? Där finns det väldigt mycket som är bra. Man behöver absolut veta de viktigare områdena. Man behöver jobba med det och man behöver utveckla nationella prov. Och jag tycker att det lyftes många kloka invändningar här på talaren innan mig. Men det kan ändå också vara så att man behöver se över hur kan man och jobba med bedömningen och av de här proven och vilka ska göra det och sådär. Men den ena punkten som ni säger, att låta resultaten på nationella prov bli mer styrande för betygen, den är jag väldigt tveksam till. Väldigt många skolor, friskolor som kommunala, har ju precis som vi på Kunskapsskolan väldigt stor koll på de nationella proven. Man jobbar ständigt med att iaktta avvikelser, jobba med åtgärdstrappor, hur man gör för att komma till rätta med det. Men man måste också i grunden ha system som litar på lärarens profession. Undervisning är mer än ett eller två provtillfällen. Jag är själv gymnasielärare i botten i samhällskunskap och historia. Och även om det var ett tag sedan jag jobbade som lärare så vet jag att när man har följt en elev i kanske 2-3 år så handlar det om så många saker. Det är gruppdiskussioner, det är arbeten, det är redovisningar, aktivitet på lektionerna, inlämningsuppgifter, muntlig prestation, skriftlig prestation och ett stort antal prov under flera år. Det kan aldrig ersättas av ett nationellt prov. Allt det där vägs samman till betyg av professionella lärare som har följt elevens utveckling och sett resultaten. Och där tror jag fokus måste ligga. Och slutligen kan jag säga kanske en sak som snickar in lite här, för det kanske inte rapporten innehöll, men som jag tycker är en av de viktigaste sakerna som man kanske bör titta på om man ska fokusera på kvalitet. Det lyftes innan det behövs mer innovationer och jag är otroligt övertygad om att svensk skola behöver fler innovationer och fler möjligheter att utveckla olika idéer och utveckla kvalitet, inte färre. Och det är en sak som oroar mig väldigt mycket idag, men även tidigare, är att man vill styra för mycket hur vi gör vårt jobb i svensk skola. Att man vill styra inputvariabler, om man skulle säga så. Det är inte antal böcker eller antal kvadratmeter som avgör hur bra en skola är. Och där är jag oroad för både den här regeringen som har uttalat en del sådana intentioner och även tidigare regeringar. Man behöver titta istället på resultatet, på output. Hur har eleven utvecklats under den här tiden? Vad är skolans specifika bidrag till elevens utveckling? Där måste fokus ligga, inte på att räkna böcker. Och då behövs till exempel fler sätt att mäta kvalitet, fler kvalitetsmått. Som att till exempel mäta elevens utveckling som man brukar kalla förädlingsmått eller progressionsmått. Det är ju en av de viktigaste sakerna. Jag vet att Svenskt Näringsliv har lyft i andra rapporter. Men jag vill ändå säga att det tycker jag är en av de viktigaste fokuserna om vi ska fokusera på kvalitet i svensk skola framöver. Klart. Tack.
tack Mikaela för synpunkterna. Och innan vi släpper upp panelen och försöker nysta i det här ganska breda spektrum av förslag och åtgärder som har dykt upp hittills, så har jag en fråga till dig. Du är på det här med vi ska lita på lärare, men vi måste också ha inspektioner. Du är på det här med att vi kanske ska låta innovationen slå igenom lite mer, men vi behöver ändå ha någon form av utvärdering. En röd tråd i det jag hör är ju frågan om tillit. Nu har vi en skolutveckling i Sverige som ju förefaller vara så att det faktiskt är på väg åt rätt håll. Är det så att vi har för lite tillit till att vi faktiskt gör bra saker och att vi borde liksom lita lite mer på varann i svensk skola och i svensk skoldebatt? Ja, till viss del. Alltså, det är klart att det finns saker som behöver förbättras och utvecklas. Definitivt. Men det är också så klart om 90% av debatten om svensk skola handlar till exempel om vinstutdelning eller vilka som driver skolor eller målar upp att det finns jättestora problem utan att fokusera på det som, hur det faktiskt ser ut i en vanlig skolvardag, så tappar man lite tilliten ömsesidigt i systemet. Jag tror lärare som jobbar ute i skolor känner inte igen sig i den debatt utifrån det slit de gör varje dag med ett bra jobb. Så tilliten ömsesidigt tror jag har fått ett hack. Vi tar med oss den och ser om vi nu kan ha en panel som bygger tillit och samsyn eller någonting annat. Jag tänkte därmed välkomna upp våra panelister. Jag tänkte samla politikerna vid det bortre bordet och företrädarna för huvudmännen vid det närmre bordet. Och så ska jag presentera er lite mer noga. Då har vi, först har vi här längst bort nu Erik Scheller. Erik är alltså idag statssekreterare hos liberala skolministern Lotta Edholm. Om jag har förstått rätt så har du en examen i offentlig förvaltning och ekonomi från London School of Economics och har även bedrivit forskarstudier i statskunskap, kanske också undervisat då lite grann på Uppsala universitet. Varmt välkommen hit Erik. Tack så mycket. Vi har också Åsa Westlund som är då statsvetare från Göteborgs universitet. Hon är socialdemokrat och har tidigare varit bland annat ledamot av Europaparlamentet, men är sedan 2014 riksdagsledamot och där är hon idag viceordförande och utbildningspolitisk talesperson för Socialdemokraterna och viceordförande i utbildningsutskottet ska jag säga. Vi har också Lena Holmdahl. Välkommen Lena. Lena är ekonom och har haft flera ekonomichefspositioner inom statlig och kommunal verksamhet men är sedan 2017 utbildningsdirektör och är därmed högsta tjänsteman för landets största kommunala huvudman som är Stockholms stad. Välkommen. Och sist har vi då Per-Arne Andersson som idag är ordförande i Friskolornas riksförbund men som tidigare har varit verksam som rektor, som förvaltningschef och under många år avdelningschef för lärande och arbetsmarknad på Sveriges kommuner och regioner, SKR. Och sen vill jag också välkomna Anders Morin. Och Anders, du får knä in dig här. Du kan ställa dig här med Per-Arne och vad heter det, Lena. Välkomna allesammans. Ja, vi ska ha ett litet samtal här. Min första fråga går till dig, Erik. Du har ju lyssnat nu på både den här diskussionen, reaktioner på både det här och rapporten. Det är en bred agenda ni får att hantera här, eller vad säger du? Men det är en bred agenda som vi får att hantera och det är väl ett brett angreppssätt som behövs. Jag tycker det är väldigt bra att den här rapporten kommer nu. Jag tycker det är bra att den är konkret. Jag tycker att det är bra att den kan fida in i det, så att säga, i det arbete som nu påbörjas. Det är ju så att nu förbereder vi ju ändå så den största omregleringen av svensk friskolemarknad på 30 år. Tuffare sanktioner, tuffare ekonomiska garantier. Sånt som ligger väldigt nära det som vi föreslås i den här rapporten kring. Bättre insyn, ökad insyn, ett ny nationell skolpeng och så vidare. Men också sånt som kanske inte ligger i linje med rapporten. Bara för att säga att det uppenbara också i näringslivets hus så kommer vi införa ett utdelningsförbud. Inte så omfattande som det som skissas på här, men väl så vid start av skolor, vid ägarbyten, men också framförallt vid kvalitetsbrister. Och det kanske tydliggör att det kan finnas lite skilda intressen i den här panelen och i den här publiken i grunden i den här frågan. Men det finns ju också ett gemensamt intresse av att de här regelverken ska vara ändamålsenliga och välfungerande. Och därför tycker jag det är väldigt, väldigt bra att den här rapporten kommer just nu och att vi kan ha den här diskussionen här idag. Ja, vad kul. Åsa, du och Socialdemokraterna har ju varit ganska kritiska ganska länge i den här debatten. När du läser den här rapporten, är det någonting som du reagerar på, något du vill lyfta fram eller något som du saknar? Ja, men jag ska också tacka först för jag tycker det är bra att man erkänner en del av de problem som finns och att man också föreslår steg på vägen, precis som regeringen gör, för att komma till rätta med detta. Men sen krävs det ju väldigt mycket mer för att förändra det här systemet om vi ska lyckas med det. Det vill säga att verkligen ska få en skola som
gör att alla barn får bra möjligheter att utvecklas. Och jag tänker att det också märks i själva utgångspunkten i rapporten. Dels att liksom marknadsskolan påverkar hela skolsystemet. Även de kommunala skolorna påverkas väldigt mycket av hur skolpengssystemet är uppbyggt. De får samma mekanismer. Det måste man ha med sig när man håller på att jämföra de här skolorna. Och sen så tänker jag att man ändå måste beröra det här. Att det här är ju verkligen inte en marknad som alla andra. Alltså vi har inte råd, varken samhället eller individer har råd med en misslyckad skolgång. Vi har råd med att någon väljer fel tandkräm och imorgon köper en ny. Men vi har inte råd med att barn går i för dåliga skolor. Det har vi erkänt allihopa, men det framgick inte i de här utgångspunkterna man säger. Det är en ganska viktig utgångspunkt, för det är därför vi har alla de här kontrollsystemen sen. Skolinspektionen föreslås tuffare inspektioner, andra inspektioner, mer kontroll, mer central bedömning och så vidare. Men det man ska ha med sig då, det är ju att hela den här påbyggnaden då av kontroll, dels att den kostar väldigt mycket pengar, men också att den leder till förändringar i skolan. Lärarna säger ju idag att de inte har tid att undervisa, för de måste dokumentera allting så att skolinspektionen ska kunna göra sina granskningar. Så att hela systemet leder till förändringar i klassrummen. Mindre undervisningstid. Och det är liksom någonting som lite det har liksom berörts lite här, men det är två saker som står emot varandra här som jag tycker att man måste lägga lite tid på. Sen så sades det lite här också att det inte fanns några problem med urvalen. Att det inte hade framkommit några problem med urvalen till fristående skolor. Skolinspektionen gjorde ju en inspektion om det 2022 och 4 av 5 granskade friskolor fick mycket stark kritik därför att man valde elever på andra sätt än man hade offentliggjort. Det vill säga man valde ut elever som var lönsamma. Och det är en ganska allvarlig kritik tycker jag. Och det måste man ju se. Jag har väldigt svårt att se liksom hur man intellektuellt försvarar att man ska ha ett skolval som bygger på att föräldrarna ska ha chans att gynna sina egna barn. Alla accepterar att det inte ska ske på BB. Så. Men jag ser att du reagerar, vad fel ordval. Det är klart att man ska kunna göra bra val till sina barn. Men det ska inte bero på dina föräldrar att du får en bra skola. Och om man är överens om det, då förstår inte jag hur kötid kan vara en variabel. Det funkar ju utmärkt om man skulle ha ett sammanhållet, gemensamt skolval med gemensam information till alla föräldrar där man samtidigt gör ett skolval. Själva argumentet för varför man ska behålla kötid, det tycker jag verkligen är, skulle verkligen vilja höra den argumentationen. För att det tycker jag, då har man liksom frångått principen att alla barn ska ha samma chans. Jag pratade med en representant från jag tror för övrigt att alla som jobbar i fristående skolor försöker göra ett bra jobb, självklart. Den här personen som jag pratade med i måndags var extremt frustrerad. Hon hade hand om antagningen på fristående skola. Hade blivit uppringd av en mamma som hade bokad kejsarsnitttid. Ville ställa sitt barn i skolan för det datumet. Där någonstans tyckte hon också att det blev väldigt absurt. Och det är vi överens om. Men varför ska ett då vara okej? Jag håller med om att det behövs planeringsförutsättningar. Och det är en annan sak som jag tycker saknas lite i rapporten ändå. Det finns delar av det med att kommunala skolor har ju ett helt annat uppdrag än vad fristående skolor har, eftersom fristående skolor alltid kan säga nej till elever. Att vi har inte möjlighet att ta emot. Kommunala skolor måste alltid ta emot alla elever. Och då måste man ju ha en högre ersättning för det. Och det är bra att man erkänner att det här problemet finns. Men det är väldigt stort. Och så jag ska avrunda nu, men det finns mycket att säga. Alltså problemet är ju också, jag tycker det är lite anmärkningsvärt ändå att vi sitter i det här huset och inte pratar om vi får valuta för pengarna. För det är ju ändå en central fråga. Leder de pengarna till som vi investerar i skolan till bra resultat? Och då har ju Riksrevisionen precis kommit med den här granskningen om skolpengen som visar att vi betalar för halvtomma klassrum. Att det finns massa problem med ineffektiviteten, det vill säga vi får inte valuta för pengarna. Och det tänker jag är viktigt för systemet.
Så ja, vi behöver längre planeringsförutsättningar. Och det kan man ju lösa på olika sätt. Man kan finlira i det här systemet. Men man kan också göra större förändringar. Så den behöver man ju också titta väldigt mycket på. Det var ett antal saker där som dök upp. Vi ska återkomma till flera av dem. Men innan vi gör det så skulle jag vilja släppa in Lena. Då. Du är ju företrädare för Stockholms stad och har i den kapaciteten två roller. Det ena är ju som ser till att alla elever i Stockholms stad får tillgång till skolor genom ett skolvalssystem och annat. Och det andra är att själv vara då huvudman för ett stort antal grund- och gymnasieskolor och också även förskolor. Då. Hur upplever du utbud och valfrihet och konkurrens mellan skolorna i Stockholmsregionen idag? Det ser väldigt olika ut. Det ser ju olika ut i landet och det ser väldigt olika ut i Stockholm också. Och det ser olika ut om det är grundskola eller gymnasiet vi pratar om. Gymnasiet är det ju en gymnasieregion för hela länet. Där är det bara betygen som avgör om man kommer in eller inte. Där väljer i huvudsak elever till... Man väljer i den sammansättning, den, så som man ungefär själv är, så väljer man också den skola som man möter elever som är ungefär likadana. Vilket gör ju att har man höga betyg från början från grundskolan så går många på vissa gymnasieskolor där alla har höga betyg från början. Så att det är ju på ett sätt där, men på grundskolan är det ju på ett annat sätt. Och jag upplever inte att det är några som... några skolor, varken kommunala eller fristående, som pratar om att det är en konkurrens mellan fristående och kommunala skolor. Varken egentligen på gymnasiet eller grundskolesidan, utan det är ju lika mycket konkurrens mellan kommunala. Och finns det en ledig plats någonstans så vill man gärna in där. Men i grunden handlar det om att i en stad som växer så mycket som Stockholm gör så är ju vår utmaning att när man börjar förskoleklass och framförallt lågstadiet då vill man gå på den närmaste skolan, närmast sitt hem. Och det är ju det som är utmaningen, hur vi säkrar upp att det verkligen finns skolplatser i en stad som är, det inte finns så mycket mark. Och där det ska byggas bostäder då. Och där blir det ju så att vi från hemkommunsansvaret måste säkerställa att det byggs skolor. Och om vi ska säkerställa att det byggs skolor så måste vi också veta att den som ska driva den skolan verkligen tar in barnen från närområdet. Och så länge vi inte kan skriva den typen av avtal som på något sätt skulle vara juridiskt bindande, då kan vi inte säga att ja, men det är okej om det blir en fristående skola där, utan då blir det ju kommunen som startar upp de nya skolorna i de nya bostadsområdena. Så det ser väldigt olika ut i olika stadsdelar. Sen vet vi att det blir en rörelse sen när eleverna, framförallt när de börjar femman och sexan och när de sen ska börja högstadiet. Och finns det en F-9-skola så går de ju kvar oftast mycket längre. Är det bara en F-6-skola så börjar man välja sen. Så att ska vi klara liksom de höga lokalkostnaderna som en stad som Stockholm, och det ser väl så ut på andra håll i landet med, då måste det vara en bättre liksom planering. Vi har inte det här att det startar någon och så måste någon annan lägga ner, utan här är det ju hur ska vi överhuvudtaget klara av att både hitta marken och finansiera de nya skolor som kommer att behövas. Och det är ju, då behövs det mer planering och förutsägbarhet och ett system som där vi också, oavsett om det är en fristående som ska driva det, måste vi veta att de verkligen säkrar platserna. Och det här är ju, tycker jag, en utmaning hur det här systemet inte möjliggör det. För att vi kan inte höja skolpengen hela tiden utifrån de här höga kostnaderna och att vissa får del av den ökade skolpengen men inte har högre lokalkostnader. Så det blir ju en ohållbar situation med så höga lokalkostnader som vi har nu. Sen vill jag också säga att den största utmaningen som jag ser egentligen i hela skolsverige, det är ju kompetensförsörjningen. Vi kommer aldrig att liksom klara av att reda ut allt som behöver göras om vi inte verkligen ser till att vi får de bästa lärarna på alla skolor oavsett i landet och oavsett vem som driver det. Och därför måste vi ju hjälpas åt att prata väl om svensk skola. Att vi alla vill verkligen att fler ska vilja bli lärare. Att alla vi som är i det här rummet faktiskt vill att våra barn ska bli lärare också. Eller våra släktingar, eller våra grannar, vilka det än månde var. Och det tycker jag är den absolut viktigaste utgångspunkten. Att vi får professionen till att återuppta liksom
sin roll i det här. För då tror jag vi kommer bort från den här betygsdiskussionen också. Om professionen får verkligen vara de som sätter betygen. Men då måste det också vara behöriga lärare i alla skolor. Och behöriga lärare börjar också med en bra grundskola, så att det hänger ihop här. Men det är flera frågor att ta upp. Jag bara, som en kommentar, säger att den här frågan om tillstånd och hur vi bygger våra städer är också en fråga som vi från Svenskt Näringsliv har tyckt varit angelägen att ta upp. Men om vi zoomar in på hur det då också påverkar aktörer inom den här skolmarknaden. Känner du igen bilden från rapporten och den här bilden som kommer fram från lite olika håll här? Per-Arne Andersson, du som företräder fristående skolor. Ja, det är klart jag gör. Jag blev glad när jag läste den här rapporten. Dels för att jag tycker att Svenskt Näringsliv inte har varit ute i diskussionen kring skolan generellt. Högre utbildning och så vidare har ni varit ute i. Men jag hade kallat den här rapporten så utvecklar vi svenskt skolsystem, eller svenska skolsystemet, inte bara friskolesystemet. Friskolorna är en del av skolsystemet. Så det hade jag gärna sett att ni hade uttryckt det. Sen har ni tagit upp 7 områden. 6 av de områden tycker jag berör sånt som vi kan utveckla, som vi kan göra lite bättre, sånt som skaver. Den 7:e är ju det här med upphandling, och den kan vi väl diskutera lite mer sen. Det är lite intressant att gå in i den diskussionen, även om det kan ha påverka det fria valet på något sätt. Men jag tror att det är bra att diskutera det. Jag skulle vilja säga att jag saknade 2 saker, och det har några av de som har kommenterat här berört. Det ena är ju bristen på utbildade lärare. Alltså att vi vill ju ha ett system där vi har 100% behöriga lärare. Men vi har inte haft det sedan lång tid tillbaka. Jag började själv som obehörig lärare 1977. Det var ungefär 10-15% som var obehöriga redan då. Nu har det ökat, och det har ökat i skillnad mellan skolorna. Och den här bristen på behöriga lärare påverkar hela vårt system mycket mer än vad vi tror. Så den diskussionen saknade jag, för insikterna av att vi inte kommer att ha 100% behöriga lärare kanske inom 10-20 år, kanske inte ens då, har effekt på dagens skola. Eleverna kan inte vänta i 20 år till vi får behöriga lärare. De finns här och nu. Och då tror jag att vi behöver diskutera, hur gör vi då när vi inte har 100% behöriga lärare? Vad är det vi behöver fokusera på? Så den debatten saknade jag, och den skulle jag gärna vilja att vi fortsätter med. Och det andra som jag saknade var, och det var Peter inne på, och du var också inne på det, Lena, det här med kvaliteten i skolan, kvaliteten i undervisningen, hur vi höjer den. Och med de förutsättningar som vi har när vi inte har 100% behörighet och inte kommer få det över överskådlig tid, och vi har den stora skillnaden mellan skolor som vi har. Så det saknade jag, och det behöver vi föra in i diskussionen lite mer. Men bra att Svenskt Näringsliv som part ute och blir en diskussionsaktör i sammanhanget. Jag har saknat det länge. Jag ska släppa in Anders, men jag vill skicka mig en fråga. Anders, du som är ansvarig för välfärdsfrågor här på Svenskt Näringsliv, får vi också valuta för pengarna i detta? Finns det saker att förbättra där, utöver det som du också får möjlighet att kommentera? Ja, som sagt, ja, det finns saker att förbättra där. Det är några av er som har varit inne på det, och jag kan väl börja i den delen då, att vi har ju tittat på det här. Vad får vi för värde? Går det att få mera värde för pengarna, till exempel inom skolområdet? Och då kan vi ju se att det skiljer sig väldigt mycket vad gäller hur mycket kommunerna satsar på skolan per elev, också när man justerat för strukturella skillnader mellan kommunerna. Och det skiljer sig också vilka resultat de har i årskurs 9, mätt som genomsnittligt meritvärde, också när vi justerat det för den socioekonomiska bakgrunden. Och vad vi ser är att det finns inget samband mellan resurser och resultat. Det vill säga att det finns inget samband mellan de kommuner som satsar mycket på skolan och det resultat som där finns. Så att om alla kommuner vore lika kostnadseffektiva som de kommuner som har både hög kvalitet och relativt sett kostnadseffektiva, då har låga kostnader, så skulle vi naturligtvis kunna få ut mera av resurserna som satsas på skolan. Och det här håller vi på att jobba med gentemot kommunerna och har en dialog. Det är då intressant, vad har friskolorna med det här att göra? Och vi har ju gjort regressioner, vi har tittat på det. Och jag kan säga, om något så bidrar de i viss mån, fast
lite till effektivitet. Vi märker inte motsatsen, att de kommuner som har en stor andel elever som går i friskolor, att de skulle hamna sämre. Och det parametrar vi, alltså effektivitet, det är alltså vi mäter alltså kostnads, hur pass kostnadseffektiv kommunen är på en ranklista och hur pass, vilken kvalitet de har på en ranklista, så slår vi ihop dem och så får vi ett effektivitetsmått. Men självklart så, alltså vårt ett syfte med det här är ju hur förbättrar vi friskolesystemet. Det är klart att vi lyssnar även på Åsa, det är ju viktigt. Men det är också en orsak till att vi inte har med de här andra sakerna med kompetensförsörjning. Var gör man snittet någonstans? Mm. Kompetensförsörjning är en viktig fråga. Vi ska, när vi gör en grundskolesatsning, så kommer vi att gå in på det här. Jag tror att lärarhögskolans kvalitet och utveckling och snabbspår till lärare, kan vi utnyttja, kan vi liksom jobba mer med det och förbättra attraktiviteten, är naturligtvis jätteviktigt. Två saker vill jag absolut säga innan, jag har nog bara den här chansen. Det första är ju utanförskapet. Ja, nej, det tog vi inte upp som en utgångspunkt, men det är superviktigt. Alltså, man kan inte ta med allt. Alltså, vi har ett annat projekt när vi jobbar just med utanförskapet i ekonomin, att vi har så många som står utanför arbetsmarknaden och vi är jättebekymrade att 25% inte klarar gymnasiet. Och det här är ju naturligtvis väldigt mycket tuffare start för de individer det gäller, och livschanserna blir ju då i allmänhet sämre, även om det många gånger löser sig med komvux, men ofta inte heller. Så att det är jätteviktigt också för sammanhållningen i samhället, men det är också en belastning naturligtvis på de offentliga finanserna. På det sättet så höjer det skatten allt annat lika, och de bidrar då inte som utanför till det gemensamma välståndet. Så det är massor med saker som gör att det här är en jätteviktig fråga. Men man kan inte ha med allt, men alltså det står högt på dagordningen på Svenskt Näringsliv. Det andra är betygssystemet. Och här, Peter, känner jag mig lite missuppfattad faktiskt. Därför att jag sa inte att det resultatet som eleven får på nationella prov, det ska vara betyget. Jag sa inte alls det. Jag sa så här, att det resultatet som uppnås på nationella provet på skolnivå, det ska vara en norm för vilka betyg som skolan får sätta i det ämnet det året. Och det blir en helt annan sak. Alltså och den skulle dessutom kunna överskridas något lite. Det betyder att man kan inom den här, att det är läraren som sätter det individuella betyget för respektive barn. Och det där kan göras på olika sätt. Ni har själva pekat på olika sätt här, och då handlar det till exempel om att läraren sätter betyget som vanligt, så att säga. Och sen kollar man hur kalibrerar man betygsnivån mot resultatet på det nationella provet, och då blir det kanske en allmän höjning eller en allmän sänkning om man har beroende på hur man har legat i förhållande till nationella provet. Så att vi är nog medvetna om det där, och det handlar också om att jag tror att det vore väldigt negativt att frånta lärarna möjligheterna att sätta och att utbilda sig i hur sätter man betyg och att också göra det. Så det är jätteviktigt. Så jag är tacksam att jag kom in här och kunde ändå säga det så vi vill se det. Och som ni märker, det är många saker som kommer upp här. Det som gläder mig i den här hela är ju att vi har en bred samsyn om dels engagemanget för skolan, att den ska vara likvärdig och tillgänglig och hög kvalitet och bra lärare, men också att det här med skolval och att faktiskt kunna välja skola förefaller också finnas en ganska bred samsyn. Vi pratar mer om huret. Erik, om du tar med dig den frågan och så säger så här, okej, men nu ligger det ju på dig och regeringen att öka legitimiteten för det här systemet och se till att det kommer ut väl. Utifrån den här rapporten och det du har hört här, vad känner du att du skickar till Skolverket imorgon? ja, till Skolverket imorgon, det får vi så att säga, det får vi avvakta till. Men det jag kan säga är att vi är ju, för att ta upp den frågan som du, Anders, slutade med, att vi känner också en brådska i det här. Så att säga. Vi vill ju visa handlingskraft, och vi kommer visa handlingskraft på det sättet som man gör i regeringskansliet när man tillsätter utredningar. Så det finns ju en lång radda frågor nu som vi kommer ta med, och det är de här kommer kunna spela in. Jag har gått igenom hela det underlaget som den rapporten finns, och tror jag det finns bara en enda fråga
som inte uppenbart läggs in i de direktiv som vi håller på att skriva fram. Och det är ju den här frågan om att kunna upphandla skolverksamhet som ligger lite utanför den debatt och den agenda som nu ligger. Så det här är ju väldigt bra inspel i det som vi nu är satta att åstadkomma. Jag tycker också det är bra att vi har den grunden att, så att säga, att det finns många andra frågor som vi också måste kunna fokusera på. Det handlar ju om att ha ett ökat kunskapsfokus, kompetensförsörjningsfrågan helt avgörande, att komma till bukt med de problem med ordning och reda. Så att det här är ju en agenda som vi nu driver hårt, och sen så har vi mycket annat vi ska åstadkomma under de 4 år som är framför oss. Mm. Åsa, den här med upphandling, har ni funderat någonting på det? Vi säger ju här ganska brett att kompetensförsörjningen till skolsektorn är ett problem. Skulle det kunna bidra till exempel att man öppnar upp för att köpa matematikundervisning eller sånt när det brister, inte minst om man är kanske i periferi? Vi vet ju att det är enormt stora skillnader, inte bara mellan fristående och kommunala eller olika delar av skolsverige, utan också mellan stad och land till exempel. Där finns ju jättestora skillnader, inte minst i matteresultat, som vi har lyft fram i andra rapporter och sammanhang. Kan upphandlingen hjälpa till att klara kompetensförsörjning och andra uppgifter i svensk skola? Ja, så jag är inte emot upphandling av någon slags princip, liksom, utan det är bara ett annat sätt att, vad ska man säga, ha privata intressen inom välfärden, och det är inte sämre. Eller liksom, man kan absolut se användningsområdet. Vi använder det till väldigt stor del idag i utbildningssektorn för vuxenutbildning. Sen ska jag inte säga att jag tycker att det fungerar jätteväl på alla håll, utan det är ganska svårt och verktyg det också att använda. Så jag kanske inte är något teoreka så, men det finns ingen så här principiell hållning om att det skulle vara dåligt, liksom. Verkligen inte. Jag tänker att det här med betygen ändå, jag får vara lite tråkig då, men jag tänker ju att vinst och vinstjakt är ett fantastiskt styrmedel för att uppnå effektivitet i näringslivet. Men jag tycker att det är problematiskt när det kommer till utövning. Och här har vi då lärare som trycks från alla håll. De har kunder, elever och deras föräldrar som vill ha höga betyg. De har chefer som vill leverera vinst, för det är ändå grunden i ett aktiebolag. De måste gå med vinst. Och de pressas mellan detta. Och det är en fara. Alltså måste vi, som vi diskuterar här, hitta ett sätt att värdesäkra detta. Risken är ju då verkligen att vi går mot det håll som du befarade att du tolkade som. Att det faktiskt blir mer kopplat till de nationella proven enskilt. Att friheten för lärarna, tilliten till deras profession, minskar. Men dessutom så är det ju så här att vi pratar nu bara om betygsinflation. Jag vet att det har funnits betygsinflation innan också, men det har blivit värre. Att man kan ha vissa ämnen eller vissa delar av ämnen som centralt bedöms eller så. Men jag menar, en stor rad ämnen har vi ju inte nationella prov överhuvudtaget. Och där kan vi ju se att vissa skolor verkligen har mycket högre betyg i de ämnena än vad som, ja, det kan finnas någon rimlig förklaring till. Så att det löser liksom inte hela problematiken. Jag tycker att det är problematiskt. Jag tycker att de som vill ha kvar hela vinstintresset i skolan måste fundera ytterligare ett varv på hur den här myndighetsutövningen som det faktiskt är att sätta betyg. För om du sätter ett högt betyg, då innebär det ju att något annat barn som egentligen skulle stått före dig i kön till den här högre utbildningen inte får den platsen. Så det är jätteviktigt för legitimiteten i systemet att komma till rätta med detta. Jag tror tyvärr inte att de förslag som diskuteras hittills är tillräckliga. Ja, vi börjar få ont om tid. Vi har inte hela förmiddagen för oss. Vi har barn att utbilda och vi har andra uppgifter att lösa och direktiv till Skolverket att skriva fram. Jag tänkte låta dig få en sista kort kommentar. Finns det någonting i den här rapporten som du verkligen tar med dig och som du skulle säga, det här är det viktigaste jag vill göra utifrån det här? Men jag tycker att den här betygsdiskussionen, jag är ju så att säga mer på Anders Morins sida än på min kära socialdemokratiska kollega här. Hur löser du betygen i bild då? Nej, men jag tycker det är helt orimligt såklart. Det är helt orimligt att förvänta sig att en skola ska ha de högsta betygen i bild när man inte har de kunskaperna i matematik eller svenska eller engelska. Det är klart att man kan förvänta sig att det är snittet som ligger i de ämnen där vi har nationella prov också i grund och botten ska spegla betygen också i andra ämnen. Och det här tycker jag är jätteviktigt. Bra. Betygen tar du med dig. Åsa, vad tar du med dig? Nej, men jag tar med mig att vi har kommit hit här att vi ändå diskuterar problemen med det här systemet. Det tycker jag är bra. Ja. Lena, vad tar du med dig? Det här ni skriver om ersättningssystemet och vad det egentligen är skolpliktsansvaret handlar om och vilka kostnader det egentligen
är. För det tror jag måste jobba otroligt mycket mer med. Och det ser olika ut i olika delar av landet vad det kan handla om. I den frågan ordentligt. Och också får jag gissa bättre data. För det är också det som verkar vara en samstämmig. Att det är väldigt olika hur kommunerna gör till exempel. Ja, och vi vet inte riktigt hur det här ser ut. Och det behöver vi nog fördjupa oss i. Per-Arne, vart är du med dig? Nej, men jag tar med mig att vi har identifierat ett antal områden som vi behöver... som skaver, som vi behöver bli bättre på att ta hand om. För det vi behöver i skolan, det är lite mer långsiktighet. Vi behöver ha långsiktiga spelregler som gör att vi kan få ett system och satsa vidare. Om vi har en osäkerhet i systemet, då kommer det att påverka oss mycket mer än vad vi tror. Så just nu så känns det som att vi är inne och diskuterar frågor som skaver, och jag tror vi ska göra någonting åt det. Men vi pratar inte om... tycker jag då, de absolut viktigaste frågorna. Och Anders, innan vi då avslutar, vad handlar din nästa rapport om då som ska lösa allt det här? Nej, alltså det får vi se. Ja. Det är ännu inte bestämt. Det är ännu inte bestämt. Jag tycker vi har fått gehör för vår ansats, att vi har en bred ansats och där vi tittar på problemen och försöker se på så att säga, hela skolan och hur ska vi få ihop det på ett bra sätt så att både friskolor och kommunala skolor kan utvecklas. Och med det vill jag tacka panelen och kommentarer och alla andra och också rapportförfattarna. Jag tycker att det här var ett fall framåt i friskole- och skoldebatten, för det är uppenbart att det är många saker som hänger ihop här. Vi från Svenskt Näringsliv tänker fortsätta arbeta med de här frågorna. Vi jobbar brett med kompetensförsörjning, tycker det är viktigt, men kommer också då särskilt intressera oss för hur vi lyfter just grundskolans resultat. Och det får vi återkomma vid ett senare tillfälle. Tack ni som har varit här, tack ni som har tittat hemma. Vi syns i framtiden också. Tack. Tack Anders. Tack Per-Arne. Tack. Förlåt att det blev lite... Oj, så. Tack snälla.